Bakgrunden till det här projektet var att man skulle förbättra och bygga om entrén till kvinnokliniken och barnsjukhusets gemensamma entré på Akademiska sjukhuset. Att man ville ha ett riktmärke, som en tydlig markör för den här platsen. Ett sjukhus är ju för mig ganska skrämmande egentligen. Ja, det är stort och det är anonymt och man träffar människor som man inte känner. Inspirationen eller hur jag kom fram till vad jag skulle göra där var kanske associationer eller saker som man kommer att tänka på i förhållande till barn, till den här situationen på sjukhuset, kanske liksom gosedjur, huvudfotingar, kanske liksom päls på något sätt. Specificerat i det konstnärliga uppdraget var att det här riktmärket, det här konstverket, skulle ta stor plats för att även fungera på håll. Och det fanns önskemål om att man genom teknikval, material, färg eller koncept eller på något annat sätt tog en stor volym. Kropparna liksom kommer upp i luften och blir som en form som har också någon slags riktning. Att man kan tänka att man är på väg till sjukhuset eller man är på väg därifrån. Det är ju det här att barn kopplar ofta på direkt. De fantiserar, de gissar, de relaterar. Deras associationer brukar vara blixtsnabba. Tycker jag. För de har inte det här filtret att säga rätt eller säga fel, tycker jag. Sätt att sätta igång och fantisera och lita på sina egna tankar och känslor på något sätt. Det är väl det som jag tänker.